När jag började arbeta med de här tre orden så jobbade jag väldigt mycket med det tredje ordet. Change, förändring. Förändra, förändra, förändra. Och grejen är att under de här åren som jag har jobbat med detta så har change blivit mer och mer. Det är inte lika viktigt. Det viktigaste ordet för mig just nu, det är det första ordet. Make. Gör något. Gör något. Jag menar, du går i en skola där ni varje vecka diskuterar. Ja, men så här kan det inte vara. Vi måste göra något. Du sitter och käkar frullen med dina päron och de bara, nej men hallå, du kan inte bete dig så här. Du måste göra något. Så här kan det inte vara. Nyhetsmorgon med Tilde de Paula och Tilde bara, men gud, är det på det viset? Vi måste göra något. Nyhetsrubriker i tidningarna. Så här kan världen inte se ut. Det måste ske något. Ja, men gör något då. För vad spelar det för roll om vi sitter här som en liten sekt idag och säger, ja men så här vill vi att det ska vara. Vad spelar det för roll om du har kunskap men inte använder det? Make the change handlar om att göra någonting.